alltid haft en bild av vad framgång är. Det är inte alla troféer som vunnits, utan det är resan dit. Man kommer alltid att stöta på hinder på vägen, och det är det som är en del av utvecklingen. Jag är född i Ryssland men uppvuxen i Vänersborg. En stad, en klubb som gett mig så mycket. Nu vill jag ge tillbaka. IFK har gett mig möjligheter. När jag tar på mig matchtröjan så känner jag heder. Nu är det dags att förverkliga drömmar. Att våga tro på framgång. För det är det som driver mig framåt.